2. Kör. Invändigt 1 Elmir. På utsidan 2 Real Tasty Color. De finns på utsidan. Vi har haft kort galopp i ledningen då för ett Elmir som fortsätter hålla ledningen från utvändiga 2 Real Tasty Color. Testar via tredje spår. Det gör 4 Mormors Drömhäst. Mellan hästar 5 Lady Dollarace, 3 Hedens Tiger som avslutar fältet. Varvet till mål för ett Elmir som leder. Upp som tvåa då 5 Lady Dollarace som testar invändigt. I andra spår 4 Mormors Drömhäst. 4 just nu, 2 Real Tasty Color, 3 Hedens Tiger som avslutar. Gör detta i andra spår. Vi kommer in i första svängen. Ett Elmir leder upp och ut till den 5 Lady Dollarace. Som provar att sätta press på invändiga ledaren. Där bakom som 3-4 Mormors Drömhäst. Ledarskifte, Meja Olsson till ledningen med 5 Lady Dollarace. Tar upp jakten i andra spår, det gör 4 Mormors Drömhäst. Som lägger sig som 2, tredje häst just nu, 1 Elmir. Lucka sedan ner till 3 Hedens Tiger som finns i andra spår. Där invändigt 2 Real Tasty Color. 5 Lady Dollarace har hand om ledningen, närmar sig bakifrån. Det gör 4 Mormors Drömhäst. Som har fått närkontakt med ledaren när vi kommer upp för halvvarvspassering. Detta tillsammans med 5 Lady Dollarace som passerar halvvarvet gör detta på 3.05. Med i ledarryggen där finns 4 Mormors Drömhäst som tredje häst 1 Elmir. Följer som fjärde längre ner, det gör 3 Hedens Tiger. 2 Real Tasty Color är den som avslutar fältet. Ledarduon har snart halvvarvet kvar till mål. 5 Lady Dollarace håller fortsätta upp ledningen. Kvar i ledarryggen, 4 Mormors Drömhäst. Luckan finns ner till 1 Elmir. Där bakom 3 Hedens Tiger längre ner. Avsluta med lucka, det gör 2 Real Tasty Color. Ledarduon, den kommer in i slutsvängen. 5 Lady Dollarace fortsätter ledning. Provar att lämna lite lucka ner till andra hästen, 4 Mormors Drömhäst. In i slutsvängen är nu även 1 Elmir som tredje. Lucka i sin tur till 3 Hedens Tiger, längre ner 2 Real Tasty Color. Ledarduon, de är i mitten av slutsvängen. 5 Lady Dollarace har skaffat sig några längder ner till 4 Mormors Drömhäst. Som provar att haka på det bakom som tvåa. Luckan finns fortsatt ner till 1 Elmir. 3 Hedens Tiger tar upp jakten som fjärde längre ner. Avslutar hela, det gör 2 Real Tasty Color när ledarduon äntrar upploppet. 5 Lady Dollarace har hand om ledningen. 4 Mormors Drömhäst finns kort där bakom. Luckan finns ner till 1 Elmir som befinner sig som klart trea. Men det är 5 Lady Dollarace som fortsätter hand om ledningen. Start 100 meter kvar till mål. Utökar sitt försprång ner till 4 Mormors Drömhäst. Tiotalet meter finns mellan dessa två och 5 Lady Dollarace. Nu med 100 meter kvar till mål. Lucka fortsatt ner till 4 Mormors Drömhäst som testar via andra spår. 5 Lady Dollarace har dock några längder till godo före 4 Mormors Drömhäst som finns i andra spår. 5 Lady Dollarace, 4 Mormors Drömhäst, 5 Lady Dollarace! Diskvalificerad häst nummer 2, Really Tasty Color.